jag tänker ju på att röra mig, att hålla mig igång. Alltså jag vill ju inte stelna till, jag vill ju inte bli dra på mig såna här riskfaktorer som övervikt eller hjärtproblem. Men jag tänker ju på att försöka leva så att jag kan fortsätta att vara aktiv. Jag vill fortsätta att leva med Ingmar. Jag vill ju fortsätta att leva.